Välkomna tillbaka. Magdalena Andersson är här, Oskar Zia är här och vid vår urgamla fast ändå moderna flanellograf Marcus Albeck, spelaransvarig i fotbollslandslaget. Fotbollsvärlden nu och då. Vi har valt ut några begrepp. Du har redan hunnit placera ut kroppsfett sitter till exempel på nu. Ja, det diskuterades inte så mycket på den gamla goda tiden. Om vi går tillbaks 20-30 år. Nej. Så tror jag aldrig de diskuterade det. Hur många procent ska man ligga på som professionell fotbollsspelare? Jag tror i hela vår trupp så finns det ingen som har över 8%, tror jag. 8? Så de ligger mellan 5,5 och 8%. Jesus Kristus. Och det gjorde man inte ens på min tid. Inte det på gränsen till svält? Ja. Jo. Så de är svälte. Men vad äter de för någonting då? Ingenting. Ingenting. Jo, de äter ju hysteriskt mycket. Jättemycket protein. Men de äter, man är mycket mer medveten om vad man stoppar i sig. Och när man då tränar så mycket som de gör, vilket har också ökat, så blir det väl så. Stor skillnad. Målgester, den hade jag lite svårt för faktiskt. Jag gillar ju de här klassiska Ralf Edström när han bara stod så här. Det är coolt. Idag är det kanske lite väl mycket fokus på hur man kastar sig. Bestämmer man tidigt i sin karriär vilken gest man ska ha? Jag tror inte det. Alltså jag tänker, mina kusiner och sånt som spelar fotboll, de har ju redan bestämt. Ja. De är ju 5-10 år gamla. Ja, vad har de tagit efter? Det är ner på marken, eller? Upp med armar, och med tröja, allt. Necessärer tänkte jag på, för ja. Det är det enda man ser när spelarna kommer, att det är det enda de har med sig liksom, under armen. Är det sant att alla fotbollsspelare rakar benen nu för tiden? Nej, det är det inte, men vissa gör det. De kanske blir snabbare då. Mm. Skulle man gjort. Kalsongreklamer, den är väl ganska såklart på nutid om man ser att nutid är de sista 10 åren. För det var nog inte heller så mycket för 30 år sedan om vi ser tillbaka så länge. På Ralf Edströms tid, vi får fråga honom. Hårvax, likadant. Det är nutid, det fanns knappt. Leriga strumpor, den får nog, alltså, den är ju, den får nästan sitta kvar där. Jag måste bara fråga, hårvaxet är det innan matcherna då eller? Eller före matcherna, förlåt. Ja, jag har inga kommentarer. Det är mycket innan och jag ska inte säga att det är paus också, men innan är det mer nu än vad det var också på Ralfs tid. Vi har räknat speglarna i omklädningsrummet på Friends. Det finns 9 stycken. Jag har inte alls. Korta shorts har jag satt på då. Ja, verkligen. Det är ju lite, jag tänker framförallt, förutom fotboll för länge sedan, så tänker jag på Patrik Sjöberg när han hoppade. Slog världsrekordet och de var liksom som en kalsong nästan. Men på fotbollsspelarna var det ju alltid kort förr i tiden. Men det är så coolt ut. Det är så coolt ut framförallt om man hade såna här riktigt bastanta, långa, starka lår. Sen hade man såna här små, smala lår så var det väl inte lika coolt. Polisonger, den var ju också enkel, tycker jag. Även om det börjar komma tillbaka lite grann. Ja, är det Ralf Edström igen kanske? Ja, det är han hela tiden, känner jag. Men vad har vi sen? Tatueringar, ja det är ju verkligen i dagsläget. Det finns inte många som inte har tatueringar, tror jag. Så att, det är väldigt modernt. Vad har du för någon? Jag har ingen. Men färgglada skor måste du ha även fast du har slutat spela. Ja, jag har inte färgglada skor. Det är så otroligt tråkigt. Jag vill vara riktigt traditionell där och ha svarta skor, tycker jag. Men idag är det otroligt mycket färg som ni ser. Det är neon och gult och grönt och rosa och allt vad det är. Det var en jättebra lista, tycker jag. Och när man tittar på den så tänker jag att fotbollsspelandet har blivit väldigt mycket mer professionaliserat nu jämfört med då.